Gamla offerlundar, offerkällor, offerstenar eller runda kittlar i berg ingrävna, där fordom någon dyrkan har varit, samt vad sägen om sådana ännu finns. Instruktionen är att leta efter lundar, källor, stenar eller andra platser där människor har offrat förr i tiden och anteckna om det finns någon berättelse om platserna. Både under förkristen och kristen tid har människor offrat vid särskilda platser, till exempel vid källor eller stenar. Offret kunde vara ett mynt, matvaror, ett smycke eller liknande. En anledning till att människor offrade var att de hoppades bli botade från en sjukdom. Ofta finns det en sägen som berättar vad som ska ha hänt på platsen och varför människor har börjat offra där.